The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till The Pioneers. Oh yeah. Oh yeah. Idag ska vi göra en farm. Jag står och tittar på Whippets farm. Som är vacker och fin. Gjorde förra avsnitt också. Men jag tänkte att vi ska bygga en träfarm. För vi kommer säkert behöva odla trä och sådana grejer. Den här är ju så fruktansvärt jobbig. För den kräver ju att man går här och hugger. Och så blir det sådana stora. Och jag skulle vilja automatisera det på något sätt. Och det finns faktiskt ett sätt, tror jag. Och det är med hjälp av en sån här Electric Logger från Neotech. Den är inte så fasligt dyr. Det är lite redstone, det är lite shears och sen är det sån här brons. Och hur gör vi brons förresten? Brons. Molten brons. Det fanns ju två varianter där, va? Det var den och sen den här. Nu ska vi se. Tin och koppar. Tre koppar och en tin så får vi brons. Har vi vad har vi här? Vi har 19 24 koppar. Till det så ska vi då ha 8 tin. Blir det, va? Frågan är om vi har tin. Vi har 5 tin. Det borde räcka. Så vi 5. Så 1, 2, 3. Där. 15. Boom. Det åker in. Boom och boom. Så där de smälta. De smälter jädrins fort alltså. Så. Nu ska vi se om vi får någon brons utav detta. Bronsplatsen. Va? koppar, tin och brons. Kolla. Två ingott. Hur många ingott behövde vi? 4, va? 4 ingott. Bam. Så det. Så, titta. Brons. Och det blir riktiga ingott också. Vilket är fantastiskt. De här blandas och det blir bara mer och mer ingott. Det är ju snyggt ju. Riktigt, riktigt snyggt. Så, vi ska ha lite järn. Vi skulle faktiskt kunna använda den här. Kan vi crafta i den? Hur funkar inte du nu då? Aha, kolla här. Så. Nu så. Ah, men du, när vi byggde den så tog den min gamla. I see. Där har vi järn i alla fall. Vi behöver ha lite pinnar. Här behöver vi kind of pinnar. Jag har inte lagt ner kistorna än. Ska göra det snart. Snart ska jag göra det. Jep, så. Då har vi de här. Vi behöver göra två såna här. En. Och. Två. Där. Då har vi dem. Och sen ska vi ha två shears. Så. Och där. Där. Och sen in med dem. Så. Och sen ska vi ha en redstone. Då har vi. Där. Skulle faktiskt kunna göra så här. Direkt. Där, in med dem. Den var det. Boom. Då har vi den. Den här. Wow. Ska vi se. Om vi placerar den. Fasen, ska vi placera den då? Placera den här. Vad är det för någonting? Beansprout. Den tar vi. Så tillräckligt. Om vi sätter den där. Vad behöver vi? Vi behöver ha en sån. Vad är det där för någonting? Electric log från Neotech. Neotech.
där. Har vi någonting som liknar en sådan här? Kan det vara en upgrade eller någonting? Nej, det är ju en cheer, säger en cheer. Ah, I see. Och vi behöver RF. Mm. Då ska vi se. Vi behöver RF, så vi behöver ha någonting som vi kan koka upp den med då. Har vi någon generator? Generator. Nej, men det här är inte rätt. RF tool har väl någon, va? Ska vi se, här har vi dimension build. Här kommer massor med grejer. Nu ska vi se. Remote storage coal generator, en sån här. Så det är massor med coal. Det är en machine frame och redstone machine frame. Det här är easy peasy. Lite järn, lite sådana. Där, boom, så. Boom, boom, boom. Järnet in där. Då ska vi se, vad var det vi behövde ha? Cool generator, vi behöver machine frame. Lite guld nugget med. Då har vi här. Så. Så, vi slänger in allting här nu. Everything goes into the bin. Den här är inte så snabb alltså. Så. Där hade vi ingått. En ingått? Nej, där hade vi med. Så. Boom, boom, boom. Bip. Så, cool entry. Den. Så. Kol. Kan vi göra sådana då? Och sen har den stickson slut. Så här ser vi faktiskt nackdelen nu med det här. Den har inte autocrafting som ME-systemen har. Vilket hade varit ganska smutt att ha. Då ska vi se. Den, vi ska ha den. Så shift klicka inte där, för då tar den allting du har. Då har den craftat upp alla 26 där. Så det är också en sån här grej som man kanske stör sig på ibland. Den, då behöver vi ha kol, 6 stycken. 6 kolen. 2, 3, 4. 12. En sån som inte har varit igång alls. Det gillar vi. Där, nu ska vi se. Bam. Boop. Hur funkar den här nu då? Fick vi någon kol här förresten? Vi tar ut dem. Så. Om vi nu sätter en ström där. Den här. Om vi lägger in en där. 60. Oh, kolla. Den bara smajtas på där. 10 000. Oh. Den byggs på där. Wow, för en sån. Shit, pommes frites. Då kanske det här funkar riktigt bra här då ju. Då ska vi se, vi ska ha en kista. Det har vi där. Vi kan crafta en sådan om vi inte redan har en sån. Där, boom. Så. Vad är det mer vi ska ha? Jo, vi ska ha en. En sån här. Oop. Så. Börjar bli natt med. Det börjar bli natt det här. Nu ska vi se, om vi nu sett den där. Händer inget. Ah, vi måste ha crops ju. We need some crops and we need to sleep. Där har vi träd. Det ska nog vara där. Planta den runt också. Hmm.
Book sapling. Electric locker. Det här ska bli intressant att sätta tänderna i. Vi behöver ha lite ben. Så vi kan leka lite här nu. Vad händer om vi burmilar upp dig? Åh, jädrans! Oh! Kolla här! Kom igen! Åh, hur mycket power tog han? Oh, snap! Han tar allting ju! Oh, jädrans! Min skapare, vad träd han placerar här nu. Så jag tror vi ska hugga ner den här. Den här lilla björken. Kan vi få dig där? Alltså, den där kommer ju hugga ner grejer så det bara visslar om det. Det kommer ha så mycket, trä. Så det bara stänker om det. Och det här borde vi kunna automatisera på något sätt. Att om vi skulle kunna bygga ett litet minisystem till den här. Med samma grej som vi gjorde i förra avsnittet där vi byggde vår lilla kistgrej. Att vi har en sån här som bara är till för den här maskinen. Som bara håller trä och den håller kol. Tar kolet slut så talar vi om för systemet att det är dags att koka ny. Så då skickar den in massor med trä in i systemet eller i ugnen. Och koka upp dem. Det här var ju coolt. Oh. Hon drar ju knappt någonting eller ju. Kolla 29 logs har vi. Wow. Det här var coolt. I like it. I like it a lot. Men då är frågan. Klarar den här av att ha brännkol och hur tusan skulle vi kunna fixa det? Om vi gör så här. Vi sticker ner här nere. Nu ska vi se. Om vi har den här. Vi plockar en sån. Just det. Vi sätter den där. Den här vill man ju då. Aha. Network. Här var ju för avsnittet. Import cable, då importerar vi till den och där exporterar vi från vårt system. Väl. Så då borde vi ha en röd. Import cable och en export. Så vi behöver göra två sådana. Det här går fort. Det här vill jag testa nu. Då ska vi se. Vi behöver göra lite såna här. Har vi några såna? Nej. Men vi kan faktiskt göra så här. Att vi gör så. Där. Vi kör dem. Bam. Så. Så. In med dem. Åh, skoffet. Yo. Yo boy. Och då borde vi kunna crafta ut ett par sådana här. 24 stycken blir alldeles utmärkt. Vi ska även ha. Vi har dem. Vi borde faktiskt kunna göra en. Sån borde vi också kunna göra. Så.
Vi borde även kunna göra en sån här. Bam. Så då tar vi den, fyra såna och den, fyra såna. Alltså det går ju så jävlans fort att crafta grejer nu. Och vi ska ha en sån till. En sak till. Vi ska även ha... den. Togglestaff. Den är inte alls så dyr heller. Jag tror den är för att kunna kontrollera om vi har mindre av någonting, så ska vi, ska den crafta det. Så, då ska vi se. Då ska vi se hur vi ska göra detta. Vi har våra kablar här. Export och import. Import. Nu ska jag se. Den kommer ju från sidan, va? Jag skulle vilja testa detta lite grann här. För jag tror att vi behöver ha en hopper. Det fanns väl i den. Så där. Så. Vad får vi om vi slänger in den där? Där har vi kol. Så. Om vi lägger in en kol där, vad hamnar den längst ner, va? Bra. Och är det uppifrån då? Om vi lägger den... Nej, inte där. Så. Om vi lägger en logg där, så läggs den upp. Bra, då vet vi det. Hur fasen ska vi göra detta? En input cable i alla fall. Ska vi ha så? Och sen borde vi kunna lägga en så. För nu ska vi testa detta. Om vi lägger in så. Lägger in en logg där. Så tar vi två sådana. Det borde räcka en hel sån. Då ska vi se. Har vi någon sån logg här i? Det har vi inte. Bra. Då kommer den där. De plockas inte upp där i alla fall. Import cable. Import är ju en vacuum, så det borde ju faktiskt... Måste det vara hela vägen då? Whitelist, none. Jag tror det ska funka med sån faktiskt. Men det där funkar inte riktigt. För jag vill ju alltid att det ska finnas, säg att det ska finnas en stack kol i systemet, så borde vi, vad händer om vi använder den då? Vad gör den? Togglestaff. Ingen aning vad den gör. Men varför åker den inte ner där då? Hur ser det ut här? Vi sitter där.
Men kan det vara så att vi måste högklicka här någonting? Priority. Boom. Vi gör så här då. Vi tar den. Det är bara såna som får åka ut. Kan vi då ska vi se. Då gör vi om detta. Boom. Det. Då har vi har vitlistat den där. Japp. Yep. Då borde den, när den åker ut här, så borde den åka in. Nej. Operation. Ah, vänta. Speed upgrade. Stack upgrade. Stock upgrade. Vad gör den då? Kan vi göra sådana då? Alltså det här, hur går det för träfarmarfesten? Nu koncentrerar jag mig lite på hur det går med den. Men den här, den trillar ju faktiskt på. Jädrans vad den var effektiv. Vi ska ta lite sån. De här kan vi också ta med oss. Så. Så, där, in med dem. Då ska vi se. Vi behöver göra en sån och vi behöver göra sån. En. Och två. Tre. Så. Då borde vi operation upgrade. Som borde vi kunna göra. Frågan är om det är en sån operation upgrade. För den sitter kvar där. Vi kör en upgrade där. Då ska vi se, vad gör den här? Just det. Kan vi placera block där? Det kan vi. Och då flår vi statet? Nej. Det låter som en liten jäkla. Vi har en liten jäkel någonstans. Vad är han då? Not here. Jag stänger där, för annars kommer jag dö. Jag vet det. Jag vet det. Men den här vill jag få lite kläm på. Kan det vara så här att vi måste göra så här? Och vi går ner där då. Så. Så. Kan vi komma emellan här? Nej. Kan vi icke. Och där gick du sönder. Ja. Välkommen. In med det här då. Så, vi kan komma runt här. För jag tänkte så här då. Ut, in. Så då borde vi ha en import cable och vi behöver ha en export. Där. Den här. Oj. Där. Kan vi tala om för den här med en operation upgrade? Och då vill jag bara att såna här ska åka in. Om om coal supplyen är mindre än 64. Den funkar inte faktiskt inte där. Vi måste faktiskt flytta denna. För den ska ju faktiskt
upp här. Var den gröna var en export. Bra där. Oj! Högklick på dig. Där. Den är inte inkopplad någonstans än. Nu då. Så! Vad tog du vägen? Där. Om kol är mindre än 64. Export cable is active if more than 64. Export cable is active if less than 64 charcoal in network. Bra. Och då vill jag ha in dem där. Nu kommer jag inte ut alls ju. Åh! Jo, jag kan göra så här. Whoop! Whoop! Där. Då ska vi se. Vi har ingenting där uppe. Vi har inga såna i nätverket heller. Så jag tror att om detta funkar som jag vill här nu. Som vi skickar in dem här. Hur blir det då? Nej. Nej. Varför funkar inte det då? Nej, jag vet, det är tusan alltså. Jag får efterforska det till nästa avsnitt eller någonting. Men huvudsaken var att vi fick upp den här träfarmen. Kolla. Svinsnabb är den ju. Och den får såna och den får massor med trä. Och den har huggit ner de träden där med. Grymt. Men den här funkar i alla fall. Hur mycket ström har vi där? Vi har nästan fullt. Och den här. Och vi måste ju testa det här med ju. Hur blir det om vi tar en kista på den här. Dunk. Kommer grejerna upp i den då? Verkar inte så. Eller? Nej, det gör det inte. Så då måste vi ha någon slags pump. Är det inte pump, men för det är bara de här, liksom. Det är bara dem. Link cable. Export cable. Vi provar en grej. Bara för skojs skull. Ah, vad fel jag hade. Input cable. Funkar inte. Funkar inte det heller. Funkar det sån på kanten? Nej. Funkar det här uppe då? Nej. De är inkompatibla. Helt enkelt. Helt enkelt. Skitsamma. Vi löser det till nästa avsnitt. Glöm inte att trycka tummen upp. Slänga in din prenumeration och inte redan prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt. Hurra!